Tror det eller ej, men vi ska spela på Vega i Köpenhamn om en månad. Det är sant. Då får ni komma och kolla. 11 september. Ja. Så det är bra att vi får öva lite nu och spela för danskar. Så vi inte blir helt förskräckta sen när vi kommer dit. Tusen tack. Det är vi som är syndromet. Och det hörs på mig i alla fall. Jag kommer långt nerifrån söder. Och vi är på lite... Flera hundra mil här. Ja, vi är på lite glesbygdsturné. Vi tycker att saker och ting ska ju hända. Det behöver inte bara vara i Stockholm. Liksom. Det kan ju hända på andra platser. Som Kiruna. Kiruna är ju lite av en storstad jämfört med de ställen vi har spelat i Karesuando, Kusfors, Gafsele och andra metropoler. Så man blir lite nervös när man kommer hit och så är flera olika gator och ett torg och grejer. Inte bara en gata. Jag vet inte riktigt vad man ska göra, men ni har varit väldigt snälla hittills och sådär. Jag återvänder publik vill jag bara poängtera. Pontus är här för andra gången. Fantastiskt. Det är ju... Det är inte många som kan säga det, att man har haft samma publik Kiruna två gånger. Det kan vi säga. Bygga upp sin fanskara liksom. Du är inte en dator. Du är inte av en få, en del av dem. Så varför gör du din minne? Du är inte fel och vi är så mesiga, vi är söderifrån. Vi tål inte kyla. Vi vet inte vad kyla betyder. Nej, säga. Precis. Vi vet inte vad kyla är. Ja, vi kör en bit till då. Kör vi en låt. Ja. Just det. Det är alltid coola kids på cyklar när vi spelar. Jag vet inte. Det är någon sån där Kiruna-grej. Det kanske är samma. Kör så långsamt. Spara bensin. Sen kan du när som helst komma ut ren och springa runt lite på vägen. Det tror man ju är en sån här... Det kommer inga rena på vägen. Det tror man är en sån här dum myt. Vi bara, i Norrland springer det rena på vägen. Bara, jo, men det gör det faktiskt. Ja. Vi hade ju close encounter med en bara för några minuter sedan. Han visste liksom inte vad han skulle. Han sprang upp och sprang på våran sida av vägen och i samma riktning. Och sen så... Han sprang framför oss ett tag. Bara som att han skulle svänga tillbaka. Så skulle han gå över i alla fall och bara nja. Han sprang en bredvid bilen ett tag. Ja, tänkte hänga med. Men det är ju som de har kompisar på ena sidan och så är de själva på andra sidan så vet de inte riktigt vad de ska. Han måste ju ha hört ihop med de som var framme. Ja, precis. Som höll sig beskedligt ner i diket. Och då får man köra lite långsamt och försiktigt, för det här är faktiskt deras land och inte vårat med våra jäkla vägar. Det är faktiskt de som bor här. Det är väldigt lugnt. Ja, då har vi spelat för danskar i Kiruna. Ja, de var ju snälla. Intensiv publik bestående av miljoner Kirunabor och två danskar. Men det var många danska som kom och satte sig runt. Kom och satte sig. Eller stannade länge och lyssnade och sånt. Ja. Väldigt blandad publik. Ja. Både åldersmässigt och könsidentitetsmässigt. Förra året när vi spelade så kom det ju massa coola kids på cyklarna och tyckte vi var bra. Och sa att vi lät som hovet.
Då blev vi väldigt glada. Sen fick vi kolla upp vilka hovet var för något. Utan att veta vilka hovet var. Så såg vi att de var ju kända och coola. Så då var vi nöjda. Först trodde jag att de menade Lars Winnerbäcks kompband. Så tänkte jag, vad fan vet ni vad de heter för? De heter ju hovet. Med bokstäver. De menade ju hov 1. Helt annat. Helt annat sak. Hur mycket köra blir det? Det är liksom... Så är det så gott. Det verkar som våran glesbygdsturné via gemensamma kollektiva färdmedel. Det kommer att funka till Kiruna. För dit verkar det gå bussar. Mm. Dock ingen annanstans. Så att, vi får se. Men var det här liksom Kiruna-trafiken eller var det ett annat bolag? Något nationellt, ja, de kör bussguts med bussarna. Jag vet inte, det är väl något Norrbottens bla bla. Nej, jag har ingen aning, jag vet inte var den kommer ifrån. Det är ju svårt att veta, Luleå skulle jag vilja gissa. En sån här långfärdsbuss. Jag har sett flera sådana. Ikea. Ja, men det är ju bra, för då stannar den väl någonstans på vägen. Eftersom man kanske kan få dem att stanna. Snälla. Mjölkkanna. Stanna i Svappavaara. Ja. Där har vi aldrig varit. Nej. Nu har vi turnerat i en vecka. Ja. Hur känns det? Det känns bra. Börjar du bli trött på mig? Nej. Vill åka hem? Det umgås jag med annars med, så det är ingen större skillnad. Nej. Vill du hem och jobba lite? Jag vill inte åka hem. Mattias har ju slutat sitt riktiga jobb nu. Just det. Sammanfaller med min filmkarriär. Oj, stopp. Man fick bromsa lite. Varför då? Okej. Nej. Det var inte. Jag har lagat sig stabilt på sin sida. Ja, förlåt. Så är det farligt. Ni har så att en kör och den andra håller utkik efter renar. Jag har tagit tjänstledigt från mitt jobb. För att se om det är möjligt att det där Peter med college. Så se om det är möjligt att vara professionell musiker. Eller åtminstone inte ha ett vanligt jobb och ägna större delen av sin tid åt att spela musik. Vad är för plan för att det här ska funka då? Jag ska dels gå en låtskrivarlinje på en folkhögskola. Tänker jag kommer att själva utbildningen kommer att hjälpa mig kanske fokusera min musikaliska kreativitet en aning som nu mest sker på måfå när jag är tvungen. Men det handlar väldigt mycket om att den kommer att göra att jag har tid, att jag är känslig, att jag går den utbildningen kommer att göra att jag har tid att skapa nätverkskontakter eller knyta nätverkskontakter, att komma på, ens ha tid att komma på saker jag skulle kunna göra eller vi skulle kunna göra. Det är vi såklart. Jag ska alltså också gå den här utbildningen. Ja. Som sätt att vara professionella musiker. Fast vi har ju lite mer planer än så. Ja, inte konstigt. Varför
Vad sa du? Jag har inte pratat klart. Nej, okej, förlåt. Det som finns just nu som vi vet att vi kommer göra är att vi kommer att jobba som professionella musiker med våran barn kallar föreställning barns musikevent som vi åker runt på förskolan med och spelar hårdrock barn. Det är jättekul. Det är verkligen jättekul. Jätteroligt, superkul. Fantastiskt engagerat. Alltså, det finns ingen mer engagerad publik än ett gäng 3-4-åringar. De är helt galna. Det är amazing. Så är det. Nej, men alltså, för att man ska tjäna pengar för den där professionaliteten är inte att man är väldigt duktig. Det har ingenting med professionalism. Det har att man tjänar pengar. Så måste man göra någonting som folk kan betala pengar för. Och folk vill betala pengar för att man spelar andra människors musik. Det är konstigt. Folk vill inte betala för att man spelar sin egen musik. Det är folk inte intresserade. Än. Det är ju också en sak vi ska jobba på under det här året. Att hitta... att nå ut så att folk vet vilka det är. Och att folk då blir intresserade av att betala pengar för att höra vår musik. Det vi egentligen vill göra. Ja. Men kombinerat med det får man ju för att ha någon mat att äta. Betala hyra. Spela musik som någon annan har gjort. Men. För det kan folk tänka sig att betala pengar. Ja, och det är inte så att vi kräks. Nej. Över att, och nej, nu måste vi spela hårdrock. Ja, precis. Vi har ju valt att spela. Man kan ju välja vilken musik från andra människor man spelar. Vi har ju valt att spela musik som vi gillar. Ja. Så att det är ju liksom inte så att det är döden. Det är inte som att vi har varit tvungna att spela friformsjazz. Eller Creedence. Ja. Eller det är precis det man förväntas av vanliga coverband. Mm. Det gör ju inte vi. Vi spelar ju hårdrock när vi spelar ett vanligt coverband också. Mm. Nåja, det här är sidospår. Men man gör ju hellre det än sitter på kontoret och gör saker åt andra människor, tänker jag. Sitter och fyller i blanketter eller kopierar eller något. Jag vet inte vad man gör, men... Men alltså, målet är ju inte att vi ska göra det. Målet är ju naturligtvis att göra syndromet känt och att förhoppningsvis att människor kommer tycka att syndromet är bra. Och att det innebär att de tänker att betala pengar för att uppleva syndromet. Alltså vi två. Och nu låter vi ju väldigt fokuserade på pengar. Men det är ju inte så att vi bara, vi ska tjäna skitmycket pengar. Nej. Nej, nej. Utan det är ju, vi ska tjäna pengar så att vi kan betala vår ändå ganska modesta hyra. Ja, men så att vi... Kanske äta någonting ibland. Ibland. Så att vi inte behöver jobba för att tjäna andra pengar. Nej, precis. Det är inte så mycket pengar. Och det behöver inte vara mycket pengar. Vi har ju skalat ner vår tillvaro till absolut minimum av vad man behöver i pengar. Så det är inte mycket pengar. Det var en hembygdsgård. Vi håller på och rekar spelställen as we go förstås. Varenda folkets hus vi kör förbi tänker vi, där kan vi spela. För att, jag menar, vi vet ju inte om det vi gör är intressant för andra människor. Det kanske bara vi som tycker att det är intressant. Det är ju fine. Men vi vill ju tro att någon annan kan bli intresserad av det. Och eftersom folk nu som har faktiskt sagt upp oss och gått på våra spelningar för att de faktiskt skulle se oss. Och dessutom gett oss massor med pengar. Och gett oss, alltså efter att vi spelade, inte före, så att de visste vad de gav pengar för. Det får ju oss ju ännu mer att tro att det kanske är så att de bara folk i allmänhet visste om att vi fanns. Så kanske de var beredda att ge oss pengar. Sen tror jag att folk också vill sponsra vår idé. Just att spela på landsbygden. Är det någon som är full som inte kör? Det är så att vi är ju väldigt tydliga med att vi är på... Oj, nu
Kanske kommer vi få live uppleva en bilolycka när fyllot som kör golfen framför oss kommer köra av väg. Jesus Christ. Jag håller mig. Jag sakta för, jag håller mig på lite fint avstånd. Han ska säkert svänga, han bor säkert där borta. Det får vi hoppas. Han ska bara köra små sträckor, vet du. Jag ska bara köra 100 meter. Nej, det ska inte. Han ska till. Jo, men vi är ju väldigt tydliga när vi spelar vad vi håller på med och den här landsbygds- eller glesbygdsidén. Att vi spelar på små ställen och vi har inte något stort bolag i ryggen och vi får inte betalt. Och det tror jag gör att folk är ännu mer benägna att sponsra oss, för då är det ju liksom... Ja. Alltså då känns det som att det talar till folk på ett sätt som det kanske inte hade gjort om vi hade åkt och bara, ja nu ska vi åka till Stockholm och spela. Hej, vi är i Stockholm, ja men det är ju alla andra band också. Varför ska publiken stötta just oss? Men nu är det ju ganska tydligt att ja, de stöttar ju oss för att det finns ju inga andra band att ge pengar till, alltså i Karus och andra liksom. Ja, det gör det ju, för de har ju en festival, men i Krusfors kanske. Inte just den dagen. Inte just den. Så det tror jag, så det är ju verkligen återigen människors godhet och givmildhet. Det är ju verkligen tydligt. Det tänker jag ändå att vi ska. Alltså, om det är så att det blir så att folk i allmänhet kommer känna till oss, att folk i allmänhet, eller många, kommer vara intresserade av att betala pengar för att uppleva oss, så tänker jag att vi ändå kommer fortsätta så här och att vi kommer att ha samma princip för våra spelningar som vi har för allting annat. Så är det så att vi spelar i Kusfors, så kommer vi inte att ta totalt på samma sätt som när vi spelar på Way Out West. Nej, precis. Ja, alltså, helt enligt samma princip. Ja. Alltså, har man lite pengar så betalar man lite. Har man mycket pengar betalar man, ska man ta jättemycket. Alltså i den utsträckning vi kan kontrollera det. I den utsträckning. För något café i Chotahiti hade ju kunnat säga om vi vill ha att alla ska betala 50 spänn för att komma in. För annars går inte vi runt. Då är det ju liksom... Det får de ju jättegärna. Ja, alltså, det har ju inte vi kontroll över. Det är våran, alltså, ja, betalning precis. Till oss. Ja, det är... Vi kommer inte säga ja, vi ska ha 100 000 för spel. Nej, inte med syndromet. Det kommer vi förmodligen säga på vissa spelningar, men inte de spelningarna. Man får försöka... vara liksom sann mot sin originalidé. För det sa jag, det var en kvinna som kom fram och såg väldigt barsk ut och tänkte nu kommer vi få skäll. Eller så här, hon kommer säga till oss vad dåliga vi var. Men det var, hon hade bara en väldigt bestämd liksom, åsikt som hon ville förmedla. Det var att vi var väldigt bra och det som vi skulle göra var att se till att fler och fler fick veta om oss och höra oss. Och så skulle det bara växa och bli jättestora. Och då sa jag till det att ja, även om det händer så kommer vi ändå komma hit och spela. Och det vill jag verkligen stå fast vid. Att det är så. Kan vi se på den här filmen? 10 år, se hur det gick. Jag bara spelar i Stockholm, aldrig någon annanstans. Kommer vi hålla oss själva till svars? För våra tidigare åsikter. Stora villa. Jag tänker att tricket är väl också att inte biffa till produktionen bara för att man råkar ha lite mer pengar just då. Utan att man liksom ändå försöker hålla det ganska slimmat. Som nu när vi spelar utan något crew överhuvudtaget. Vi har inte ens en filmare. Som filmar det här, utan vi gör allting inte. Själva. Det här som är professionellt filmat, hur är det möjligt? Men jag tänker att felet många gör är väl att liksom, för att en spelning överhuvudtaget ska gå runt och att alla inblandade ska få vettigt betalt så måste de ta så här 100 000. Jag menar, ja. För att de har bandet, och de har ens fått ljudet, ens fått ljuset, och så har de ens
bytesträng på gitarren. Pyrotekniken. Ja, men så ska... Det vill jag säga. Om vi ska anställa någon så ska det vara en pyrotekniker. Det är första priset. Vi vill inte ha en ljustekniker, ljustekniker. Det är blaha. Vi vill ha en pyrotekniker. Nej, men menar, då blir ju ställa utbudet som går att spela på blir ju mycket, mycket mindre. Fast... Eftersom vilka kan betala 100 000 för ett band idag? Kanske någon stadsfestival liksom. Men då tänker jag att då kan man väl, man behöver väl inte ha en produktion. Alltså man kan väl ha olika baserat på. Ja, precis. Alltså jag hade väl velat ha blinkande lampor och bomber överallt. Ja. Och, men inte och i... komma på scen och någon gav mig min gitarr. Absolut. Det hade ju varit underbart. Så det hade jag väl gjort någon gång, men då kan man ju också ha de här spelningarna som man nu, där det är bara du och jag och på högtal. Man behöver inte göra en grej, det kan göra många grejer. Ja, tycker vi. Ja. Det är väl också problemet som många har när de så här hamnar på lag, skivbolag, bokningsbolag. De måste liksom följa en ram. Det problemet har ju inte vi eftersom inget bokningsbolag eller skivbolag någonsin skulle vilja ha att göra med oss. Så det behöver vi inte ens fundera på. Nej, men och skulle man vilja det då? För att jag tänker, är du på ett bokningsbolag då måste ju ändå bokaren ha sin beskärda del och då blir det ju liksom inte så himla mycket kvar om man bara ska göra det. Sen får ju någon, alltså om någon kommer och säger jag kan boka en turné till er två månader, då kommer vi ju säga ja, men man vill inte vara bunden till det hela tiden, man vill ju också ha frihet att kunna göra såna här grejer, tänker jag. Ja, absolut. För det är ju det tråkigaste egentligen, det är ju att leta spelningen. Men det jag tänker, är det när det blir såna blir inblandade så kommer ju de ha åsikter om att ja, fast när man har syndromet så förväntar man sig att det ska vara bomber och det ska vara, för har man sett på tv att det har det. Då blir man besviken, så vi kan inte ha sådana små produktioner längre för att det är väl inte upp till folks förväntningar. Det är ju blaha, men det kommer ju folk säkert på åsikt. Så att, men som sagt, men det behöver vi aldrig fundera över, för att vi kommer aldrig behöva ha de problem. Det är lugnt. Alltså jag känner inte att mitt liv är fattigare bara för att det är inte har något stort skivbolag. Det är ju både och. Tänk att man de enda som kan marknadsföra musik idag är ju skivbolag. Så att det kommer ju aldrig nå ut på det viset. Men vi spelar ju inte musik som något skivbolag skulle ta i med tång. Liksom. Vi gick precis igenom häromdagen årets Grammys nomineringar och förutom att vi inte kände igen naturligtvis en enda artist så framgick det ju med klar tydlighet vilken typ av musik de spelar, så att det är ju så långt ifrån oss man kan komma, så att det är ju inget skivbolag med någon vett i skallen skulle ju ha någon sig. Det är ju problemet, för att det är ju bara de som har marknadsföringslån liksom kanalerna. De har ju monopol på dem. Det är ingen annan som får dem. Det är ingen annan som kan se till att någonting kommer i radio eller tv. Det är bara skivbolag. Ja, stora bolag. Så det är ju ett problem, kan man säga.